Leif GW Persson har varit otrogen. Det avslöjar tv-kriminologen själv i det senaste avsnittet av Helenius hörna. 71-åringen har varit gift tre gånger och pratar i programmet om sina misslyckade förhållanden. GW tycker själv inte att han har varit något föredöme i sina relationer. När programledaren David Helenius frågar om han vänsterprasslat lite så blir svaret ja, och inte lite. Men några detaljer om när det ska ha hänt eller med vem vill han inte dela med sig av. Däremot konstaterar SVT-profilen att det inte var särskilt bra gjort. Idag har Leif GW Persson varit gift med Kim Olsson sedan 2003.